här, välkomna tillbaka till en Det här är. Och idag ska vi återigen, det var ett tag sedan jag gjorde en sån här video, men ni tyckte om den så jag tänkte att det finns hur mycket mer som helst. Så att idag ska vi gå igenom och titta på sjukt sämsta jävla redigeringarna som folk har gjort. Allt från reklam till tidningsbilder till hemmaverk. Folk som absolut inte kan handskas med Photoshop. Det här är världens sjukt sämsta, dåligaste redigeringarna inom Photoshop. Nu kör vi. Jag kommer ha bilden här nedanför mig och första bilden. Okej, först när jag såg den här bilden så tänkte jag så här: men vad är det som är fel på den? Jag ser inte. Sen bara tittade jag lite närmare och bara... Vad händer med personens armar i badringen? De har liksom dragit ner dem med ett liksom verktyg. Jag vet inte vad de har lyckats med här. Men det här är ju så fult gjort. Och jag tänker, det här är ju antagligen någon form av reklam för en Spider-Man swim ring. Jättekul, bla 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 bla. Men sen när man bara tittar närmare så bara, vad har de gjort med människan? Bild nummer två. Jag vet inte, okej. Jag tänker så här, ni får ett tag och titta. Vem är den här personen? Känner ni igen? Utan, jag vet inte, det kanske står någonstans på bilden. Känner ni igen den här människan? Amir, om du inte sätter den här nu, då blir jag ganska besviken på dig. Men också, väldigt förståeligt, om du... Har jag ett kryp i taket? Nej. Ganska förståeligt om du inte sätter den. För att det här är Britney Spears! De har redigerat sönder henne så pass mycket att du inte ens ser att det var hon. För när jag klickade upp den här, jag bara, ja men det här är typiskt sånt där jäkla annons där de ska liksom redigera så jäkla hårt så att bara skönhetsidealet spyr över den när man tittar på bilden. För att, åh gud, jag hatar skönhetsidealet idag, det vet ni redan. Men sen har jag börjat titta den, jag bara, men vad är det utöver det? Det är ju vanligt, alla tidningar gör så. Alltså jag menar, jag har till och med vänner som jag tittar på i tidningar som bara, det där ser inte ut som du, vad har de gjort? Sen så tror jag att personer i fråga som är med på tidningsomslag och så vidare inte kanske får godkänna innan utan att de bara slänger i tryck. Så att skyll inte på de som har blivit redigerade utan skyll på tidningarna slash de som har redigerat framförallt. De har redigerat bort hela henne. Alltså man ser ju för fan inte för fem öre att det är Britney Spears. Det ser ut som en helt annan människa. The fuck? Hade jag varit Britney och hade sett den här efterhand, jag hade lackat sönder. Den här bilden är ju som ni alla ser på Katy Perry, ni ser det inringat på den här bilden, vad är de har gjort. Vad fasen tog knäskålarna vägen? Sen när var det fel att ha knäskålar helt plötsligt? De var tvungna att redigera bilden så pass mycket efter idealet återigen, så att knäskålarna försvann. Det enda jag inte riktigt förstår med såna här bilder är, alltså vanligtvis när det kommer till sånt här, så finns det redigerare som redigerar sina fotografier och sen ska de gå igenom en hel del människor innan de blir liksom, och de ska granskas och sådär, innan de liksom blir okade för publicering. Den sista människan där som så här okar allt för publicering har ju helt klart missat att Katy Perry, hon förlorade sina knäskålar på vägen. Här är återigen en sån här otroligt rolig bild där man tänkte så här: vad var det som hände egentligen? Vad tänkte den här människan som satt och redigerade? För att uppenbarligen så sitter personen med blå tröja liksom rakt upp och ner, armarna ner. Ligger dens armar på personen i skjorta. Så stör jag mig väldigt mycket på att liksom personen på höger sida har något på tanden. Fattar grejer, för det är reklam för Colgate tror jag. Men det är en jäkla miss. Det är ganska ofta sånt där händer just med armar och så vidare. Om vi går över till nästa bild så ser ni precis samma sak här. Här är antagligen någon så här skvallerblaska som har tryckt någonting om Nick Jonas och Miley Cyrus för 100 år sedan. Och så har de liksom redigerat två bilder. Eller så har de kanske klippt bort någon som också varit med i bilden som de inte vill ha med. Ni vet när man så här framar folk till saker. Finns en del människor som tycker att göra så på skvallerbloggar. I alla fall. Hur kan man missa att det liksom finns två händer på Nick Jonas? Fyra till och med. Tre! Det är tre! Jag vet inte, antingen så har Miley väldigt många armar än arm som jag missat. Eller så är det väldigt kassredigerat. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Alltså på riktigt! Vad tänker man? Det här verkar vara, det är ett tidningsomslag antagligen. Där de liksom bara öser, för självklart så använder de då en person som får vara en tjej. Som är väldigt lättklädd för att tjäna på det. Men i alla fall. Och där sitter liksom hon på den här surfingbrädan, ser jättesnygg ut och bara, åh gud, det här kommer vi sälja på.
Men den där, vad fan tog hennes ben vägen? Fick hon inte kvar det eller var det han som käkade upp det? Kan ni förklara för mig, Stuff Magazine, hur ni tänkte här? Och jag undrar om människan som liksom gjorde det här redigeringsjobbet fick sparken efter. Really bitch? Alltså på riktigt? Personen som har redigerat det här har ju... Hur fan kan man missa att hon har tre ben? Alltså jag har inte ens någonting mer att säga om det här. What the fuck? Sista bilden som gör mig otroligt jäkla provocerad. Det här är... Jag ska ställa mig ner min dator för nu jävlar. Det här är... min rygg. Tanten. Det här är alltså en bild från Target, den reklamgrejen som de har gjort, på en tjej som då promotar en bikini och modellar för en bikini. Skönhetsidealet är så här fucked. För det är så att det här är väldigt grovt, men tänk då att alla liksom tidningar som redigerar, medier redigerar sina bilder så pass mycket. Så att förstår ni att det här är inte på riktigt, det är inte så här folk ser ut. Alla behöver inte vara så här smala, och är man så smal, absolut, det är inget fel på dig. Men att liksom skönhetsidealet trycker här i våra hjärnor, det här skapar så mycket sjukdomar, det skapar ätstörningar. Ser ni vad de har gjort? De har liksom plockat bort allt på den här kroppen. Redigerat sjukt jävla dåligt också. Det här, alltså inte ens jag redigerade så här dåligt när jag gick på mediegymnasiet. De har liksom verkligen klippt bort arslet, muttan, höfterna och armarna, och de har klippt bort allting. För vad då? Den här personen är minst lika jäkla vacker, alltså, som sig själv. Fan, de har plockat bort en finna här och var liksom för att... Men det här är sjukt. Och när ska sociala medier, när ska alla de här mediemänniskorna förstå vad de utsätter människor för? Framförallt de unga. Nästa gång ni ser en annons, framförallt i tidningar och sånt, tänk på den här bilden då. För att allting är så jävla fake allting. Och du är vacker exakt så som du ser ut. Låt ingen säga någonting annat. Och vill du göra förändringar för din skull och inte för någon annans, om du vill gå upp i vikt, gå ner i vikt, få mer muskler, ändra hårfärg, vad du nu vill göra med din kropp, så får du det. Om du gör det för din skull och inte för att skönhetsidealet säger att du ska göra det. Hörrni, det finns mala. Det finns massa, vad hände? Massa mer roliga bilder och sjuka redigeringar där man bara, hur tänkte de här människorna? Vill ni att jag ska gå igenom fler framöver, så gilla det här videoklippet och kommentera, så lovar jag att jag ska göra det. Glöm inte att jag älskar dig, så ses vi i nästa video. Bye!